Yeah.
谢。
같이 이렇게 직근들이 여기 어떻게
till Therese Holmviken, genom nummer 86 till departementen, alltså 55 till Espen Stelius, tid 2.55. Utvisas 2 minuter för bentackning till 3.27. Thank you.
assisterade med nummer 2-1, medan nummer 43, Frans Ramadan, assisterad av nummer 35, Levente Lambert, och nummer 4, Victor Glans. Då har vi en utvisning till Teresa Holmviken för ett förmånliga spelare i prisen. Sits avtal nummer 13 om oss Johansson. Tiden var 13.45. Thank you.
Perioden var 14 till Hammarby Tyresö och 8 till Vallentuna. Thank you.
参りました。Och då tackar vi våra spelare, domare, ledare och publik för en härligt spännande match. Vi har ett resultat och det är 4-4. Den där kan ta sig till kvalserien för nästa steg. Och skotten är sista, 6-7 Vallentuna. Och det sista målet gjordes av 86 Trevor Karlunden, assisterad av nummer 10 William Campbell, och det gjordes 19:59. Thank you.